Ja, jag ringde i morse men det var ingen som svarade. Alltså. Ja, det går över. Ja, det går alltid över. Om man inte tar sig en återställare för då skjuter man ju bara upp. Ja, just det. Precis. Du, nej, jag tänkte bara höra efter om han har ringt. Han hoppar av. Är det säkert? Det är 99%. Men då, det betyder att att det blir jag. Nej, jag bara känner mig lite som Frank Sinatra innan han fick den där rollen i Härifrån ett evigheten. Ja, du vet, han reste ju svenska folkparker då. Helt under isen, 60 personer i publiken. Ja, visst. Och så fick han den där rollen. Ja, gick rätt bra sen. Ja, för honom. Du, det vore himla fint om vi kunde träffas. Kan du det? Men vad bra, kom till logen och så säger jag till att de släpper in dig. Ja, visst. Ska du se det? Nej, men måste du det? Nej, men det är ju ingenting för dig. Du vet ju, det är ju ren buskis. Jo, han är rolig på sitt sätt. Ja, det är fel publik också, vet du. Hon har blivit så himla populär nu, den där. 3000 tonåringar kommer dit. Småungar. Det är ju inte våran publik. Han vet vad som är våran publik, förresten. Nej, jag har inte berättat det för honom. Nej, det var ju så osäkert och så... Ja, jag orkar inte höra på hans... Men du tar kontraktet med dig när du kommer. Annars hänger jag helt i luften, ser du? Mm. Ja. Men du, om han nu tar rollen då? Då kommer du inte. Hit. Vet jag det. 1% chans. Ja. Okej, vi ses. Hoppas jag. Ja. Hej. Om jag hade vetat att det här skulle ta en halvtimme... Då kunde 3 minuter och 14 sekunder. Då kunde jag klivit ur den här bakugnen. 3 och 14, som sagt. Du fattar väl att om solen ligger på er så blir det hett här inne. Hett som i helst. Om du kunde ju vevat ner rutan. Ja. Fått en hel kubikmeter matjord inblåst i ansiktet. Hur var det med Kerstin? Bra. Och ungarna då? No problems. Ja. Varför svarar hon inte i morse då? Ja, ska jag sova ut? Har varit ute och festat då? Hur ska jag kunna veta det? Hälsar du ifrån mig? Ja, hon hälsar tillbaka. Ja, tack. Kerstin, det är en bra tjej. Där har du gjort ett misstag. Hade jag varit i dina kläder hade jag aldrig släppt henne. Det fattar du väl? I alla äktenskap så blir det lite misshälligheter. Stäng av den där! Dunk. Dag och natt, dygnet runt. Man får eksem i öronen bara att höra den musiken. Bara att vi inte kommer för sent nu. Ja, men vi kommer ju alltid för tidigt. Det är ju det som är problemet. Vägavstånd och klockslag, det är din starka sida. Kommer du ihåg en lördag för några år sedan? Vi hade 2 jobb samma dag. Det var ju nere i Småland. Skillingaryd, klockan 4. Fosserum klockan 6. Det stämmer precis. Jag höll på att aldrig komma ifrån Skillingaryd bara för att du skulle stå och snacka med den där fjälla där. Och jobba i gottekiosken. Vad är gottekiosken? Kaffeservering? Ja, det gör ingen skillnad. Vi hade ont om tid. Ingen fara på taket, sa du. Jag kan varenda biväg i hela Småland. Vi ska köra genvägar. Genvägar. Du körde vilse. Hade vi inte träffat de där 2 svampplockarna hade vi irrat omkring i Småland än idag. Det var inga svampplockar, de plockar ju blåbär. Ja. Du kan ju inte skilja på lingon och kantarell en gång. Jag har aldrig varit så skärrad i hela mitt liv. Fick börja sminka mig i bilen, va? Kom in på scen på hålfötterna. För första gången i mitt liv kom jag av mig i entrékupletten. Kör inte så fort! Jag vill njuta utav landskapet. Vilket landskap. Det är platt. Utav våran show.
då, Gustav. Hej. Då är det väl roligt nu då. Ja, säg något kul. Ja, kom igen då. Nej, säg något kul. Skaffa er en inträdesbiljett, sen kan vi bara diskutera det roliga. Ja, det här mår dåligt. Det här mår dåligt. Vi skulle kört in. Kört in. Sen. Va? Du känner visst inte igen mig, va? Nej, det gör jag inte. Nu klarnar det visst, va? Ja. Tapetfabriken, Gårda. Ja, visst, ja. Det var du som körde den lilla maskinen vid stämpelklockorna. Ja. Och du jobbar som supergubbe. Ja, det var mycket skit du fick ta hand om, du. Du, man fick ta de jobb som fanns på den tiden. Ja, ja. Det var hösten 49. Ja, det var det, ja. Hösten 49. Men jag blev inte så gammal på tapetfabriken. Nej, vem kunde tro det? När du gick omkring i den skitiga overall att du skulle bli en sån stjärna. Ja, ja, det är inte mycket med det. Ja, men du var väldigt populär ett tag. Ett tag? Ja, ja. Kör du det gamla vanliga? Ja. Man vill ju inte svika sin publik. Alltså, då är han här idag då? Han, publiken? Du får ursäkta mig att jag har lite bråttom nu. Jag ska göra mig ordning för kvällens föreställning. Men det var roligt att råkas. Vilka människor det finns. Folk är ute. Gå in med dig. Vad hade du gjort honom för ont? Lyckats. Fattar inte du orkar ta emot så. Då ska du jobba i en krogshow där du kommer fram med gubbe rund under fötterna och sluddra så det stänker i ansiktet på dig. Omfamna dig och säger, Gustav, jag älskar dig. Vad fan svarar du på så? Han var ju nykter. Det är en försvårande omständighet. Fyllan går över men dumheten sitter i. Livet är ju... Det detta var det värsta. Vad i himmelens namn har det flugit i Lögren? Så här generös har inte han varit på de 30 åren när jag har känt honom. Han är känd för att vara en ganska snorkig liten snåljåp. Ska vi se om det finns en liten ölusling igen? Nej, inget öl. Ja, får ta en sån här. Vad gör ni här? Vad gör du själv här? Jaha, förlåt mig. Jag såg inte när ni kom. Ni ska ha logen nere i källaren. Vem har sagt det? Ja, hon ska ha den här logen och hennes band ska ha de två andra. Så att ni får ta den där nere bredvid toaletten. Vem har sagt det? Ja, jag säger det. Jaha. Och vem är lilla jag då? Tommy Berglund. Uh-huh. Nu är det så att jag har haft den här logen i 30 år. Jag vill inte påstå precis att jag har varit där 30 gånger. Ja. Men jag har varit här åtskilliga gånger under de här sista åren. Okay. Och jag har alltid haft den här logen. Mm. Och dessutom är det så att jag är lite skrockfull. Fattar du det? Mm. Tyvärr, jag har fixat den här logen åt henne, va? Jag kan inte snacka med henne nu för hon kommer strax, va? Tyvärr. Får jag tala med Lövgren? Nej, det går tyvärr inte. Säg till Lövgren att jag har kommit hit. Nej, det går inte för att han har fimpat för gott. Om han har lagt bort och röka. Nej, det är inte det jag menar. Jag bara menar det att han... Ja, han dog i våras, så att det är jag som har hand om det här nu. Är det du som har hand om det? Just det. Du, folkparkschefen. Låt ta vara med dig här. Ser du väggen där? Om jag inte missminner mig så satt där en hel del idolkort och rollporträtt och fotografier. Vad är det med det då? Om jag inte minns alldeles fel
så satt där ett stort fotografi på Tore Bernhards. En stor bild utav Malmstenstruppen. Och där emellan Sigge Fürst och Kalle Reynolds. Vet du vem som hade satt hit en bild där? Det var jag. Jag hade skrivit en vänlig hälsning till den här parken på det kortet. Fattar du? Vi har tagit bort alltihopa varför när vi fräschade upp här. Vi ville göra det lite trivsamt för artisterna. Vad sa du att ni hade gjort? Vi ville göra det lite trivsamt för artisterna. Jaha. Då hörde jag rätt då. Du, det är så här, det kommer en kille hälsa på mig sen. Om du vill vara snäll och släppa in honom. Mm, ja visst. För det vore... Högtalarna är okej? Ja, visst. Fint. Inga skor på bordet! Lövgren, det var en fin man det. En av de bästa. I 30 år har jag känt honom. Aldrig ett ont ord. Han brukar bjuda mig på våfflor, förstår du. Han hade fått tag i något hemligt recept i Tyskland. Det var de bästa våfflor jag ätit i hela mitt liv. Det var folkparksartister som tog jobb i den här parken. Bara för att äta de våfflorna. Jag hade sett fram emot att få träffa honom. Nu är han borta. I 30 år. I 30 år har han kämpat för den här parken. Och vad blev hans eftermäle? Jo, han har fimpat för gott. Ja, men våfflorna finns väl kvar? Eller gjorde han dem själv? Jag talar om Lövgren. Och det var en fin man. Jo, men han gjorde väl inte våfflorna själv? Blir man sån när man är uppförd på seriemagasin och popmusik? Totalt okänslig. Jag försöker att tala om en god vän till mig som har gått bort, va? Och du talar om våfflor. Det var ju du som drog upp ämnet. Jag har inte talat om våfflor. Om jag inte hörde fel. Det är du som har pratat om dessa våfflor. Ja, jag kanske har nämnt det i förbigående. Men det var inte huvudsaken. Nej, nej. Det var chocken jag fick när han lämnade mig beskedet. Det sätt varpå han berättade. Jag har aldrig i mitt liv hört någonting så smaklöst, va? Då har du inte hört våra vitsar då. Han skulle tala om för mig att en god vän till mig hade gått bort. Ja, men han ville väl försöka vara rolig. Och en sån ska vara folkparkschef. Ja, men om han träffar en komiker, en berömd komiker, så han vill visa att han har lite humor. Humorister är det värsta jag vet. 30 år. Men du, det här med Lövgren, om han nu är en sån god vän, jag fattar inte, hur kommer det sig att du inte visste om att han var död? Jag menar, goda vänner har man i kontakt med. I 30 år hade jag känt honom. Ja, du har sagt det några gånger nu, ja. Men jag har aldrig talat om honom under de 5 år du och jag jobbat ihop. Vi har ju aldrig varit här. Vi har ju aldrig haft något jobb här. Men några våfflor har jag aldrig talat om. Om du nämner ordet våfflor en gång till så tar jag dig i huvud och röv och slänger ut dig. Och dragspelet kommer efter. Det där tyska receptet, tog han med sig det i graven då, eller?
Jag undrar vad mitt eftermäle kommer att bli. Det blir nog bra. Den bästa vitsen han drog, det var den när han dog. Och nu ska man in och uppträda. Och vara rolig. Nej, fy fan. Man visslar inte på teatern. Såg du fotograferna? Ja. Hela Rikspressen, nu är varenda tidning. Mm. Hennes första folkparksgig. Gig? Giggar hon? Nej. Gig betyder jobb. Jag ser det. Ja. Hon är stor nu. Ja. Störst. Ja. Det är massor med folk. Tror du det? Tror. Ja. Det mesta publik vi någonsin har haft. Garanterat. Ja. Mest många, tyvärr. Man kan inte förakta publiken. Ungar, det är en bra publik, ser du. Ungar har humor. Verklig humor. Ja, just det. Men man ska ta dem direkt. Man ska gå på dem direkt. Pang på. Då är de bra. Men de är ju här för att se henne. Ja, nu har ju chansen ändå. En jättepublik, alla tidningar är här. Nöjesjournalister som aldrig har sett oss förut. Arrangörer som har kommit bara för att se den här amatören. De ser mig istället. Jag ska ge dem en show. Så de ska dansa på russinet. Jag ska ta dem i min hand. Och jag ska inte ge mig förrän de har skrattat häcken av sig. Bara inte bli som igår kväll. Igår kväll, vad var det då? Tranås! Minns du inte det? Det är närminnet. Ja, vi hade dem ju inte i våran hand precis. Du menar den där firmafesten? Ja. 64 sketberusade humorister med damer. Inte ens en etablerad komiker klarar av sånt. Inte ens Ulf Adelsohn. Kom in! Lite kaffe kanske? Får jag tacka, ja. Är det färska vinerbröd också? Aha. Ja, du är en snäll flicka, du. Ja, det är jag. Fast det var Tommy som skickade mig. Tommy! Du menar han flaggstånga så går omkring och försöker spela chef här. Han är chef. Ja, tyvärr är han chef. Tyvärr? Ja. Han är snäll. Snäll. Han också. Det lyckas han dölja väldigt skickligt i så fall. Du är gift med honom. Nej, gud. Nu. Nu är du avslöjad. Nej. Genomslöjad. Kom här. Nej, jag ska göra kaffe. Tycker inte om den där långa drassjuten. Nej, Lövgren. Det var en gubbe som man tyckte om. Jag tyckte om Lövgren. Det är min morfar. Ja, eller var min morfar. Nej, det du säger. Ja, när jag tittar närmare på dig. Så är du en direkt avbild av din mormor. Ja, när hon var ung förstås. Det är fler än jag som har sagt det, va? Jo, de brukar säga det. Du är en strålande avbild. Söt som en... Du är hennes idol, vet du det? Är jag? Ja. Så fort det är några på tv som ska vara roliga. De kan vara jätteroliga. Då säger hon alltid att nej. Det är ingenting mot Gustav. Han är mycket bättre. Nu måste jag krama dig. Ja, det är inget frieri, men det är nära inpå. Och en liten puss ska vi ha. Det våfflorna, finns de kvar? På det jävla matfraket. Nej, då gör vi inte längre. Ni har väl kvar receptet? Ja, det är för dyra ingredienser och krångligt. Jag ska berätta för mormor att jag har träffat dig. Va? Är hon inte här? Nej, hon ligger hemma i sängen. Med gipsat ben. Oj då. Cykelolycka. Du kan tro att hon är besviken. Ja. Kan hälsa henne så gott från mig? Ja, det ska jag göra.
Nej, jag måste gå och jobba. Hoppas jag kan komma ifrån då så att jag får titta på dig. Missa inte det. Nej, får du på köpet. Hej då. Matilda, man har sina fans. En mormor med brutet ben. Jaha du. Surt sa räven. Du ska komma ihåg en sak. Att man får ingenting sånt här gratis här i livet. I 30 år har jag hållit på och kämpat för att komma dit jag är. I 40! För de första 10 kan man inte räkna, det var rena hundåren. Man får inget gratis här i livet. På dagarna arbetade man och på kvällarna spelade man teater gratis. Precis som jag har det nu. På den tiden slog man inte igenom över en natt som man gör idag. Det tog mig 10 år innan jag fick mitt allra första solistengagemang i folkparkerna. Jag började när jag var 16 år. Jag var en samvetslös teaterdirektör som kom till Göteborg och rafsade ihop ett sällskap som skulle spela Värmlänningarna. I Bohuslän, Stenhuggardistrikten, i december månad. Folk hade inte pengar till limpa bröd, långt mindre till en teaterbiljett. Det var tomt i salongen. Synd det var hon där då, det. Fick inget gage. Det räckte inte pengarna till. Han betalade logi och så resorna. Han gick och låsa hungrig varenda kväll. Pensionater snöade in genom tak. Ska du hjälpa med skorna här? Känner du till Värmlänningarna? Nej, jag har inte sett dina gamla pjäser. Gjorde Anders. En dräng där. Sen hade han ingen sån här nationaldräkt till mig. Jag var ganska stöddig redan på den tiden. Så vet du vad han gjorde? Nej. Han gick till Folmus Mets och köpte ett par damkalsonger, ett par gula. Nej. Som skulle överensstämma med de här gula semskinsbyxorna, nej, knäbyxorna. Och det var sån här dålig, billig trikå. Så han hade suttit i den en gång. Då fick man hängröv. Han såg ut som en pelikan bakifrån. Och kommer du ihåg när vi spelade revy en gång i en liten mellansvensk stad? Vi hade sjungit entrékupletten och skulle börja med vitsdialogen. Så gick ljuset. Inte bara på teatern, utan i hela huset. Vi tittade ut genom fönstret. Hela stan var mörklagd. Och jag tänkte, det är bara en propp som har gått. Så jag pratade ju rätt ut i salongen och sa att sitt där ni sitter, gott folk! Det är bara en propp som har gått. Ljuset kommer när som helst. Under tiden spelar kapellmästaren lite skymningsmusik. Och det gick en bra stund, men det kom inget ljus. Men så fick jag se 2 ficklampor som irrade omkring i kollegorna där. Så fick jag titta. Då var det vaktmästaren och hans käring. Då kom de med 2 sådana här stavlampor. Och så sa han till mig, det är bäst att avbryta föreställningen och betala tillbaka pengarna. För jag har talat med elverket, det kommer att bli ett långt driftstopp. De har satt igång det här reservverket, men det är bara sjukhuset som får ta det. Så vi får inte nytta av det. Ställa in föreställningen, jag tog den ena stavlampan, gick rätt in. Lyste på mig själv och sa till publiken, det är så att ljuset har gått, vi kommer inte att få något ljus under kvällen. Accepterar ni att vi spelar revyn så här? Ja, skrek de, det var ingen som ville gå ut då. Då spelade vi revyn på det sättet, vi hade 2 lampor då, lyste på varandra. Vi inte klä om oss, vet du, vad man la till och vad grejer. Hade bra stämning i salongen. Då så i finalen så stod man uppställd här då och lyste på man och den här lamporna och gick från man till man. Och då kom ljuset. Och då vi tackade publiken och jag hoppades att de hade haft roligt och det hade de haft och så. Just då så är det ett kvickhuvud längst bak som skriker. Dö! Nu när ni har fått ljus, då kan ni väl spela revyn från början. Jag kommer ihåg en revy vi spelade ner i Halland. Nej, man körde från folkpark till folkpark. Detta är ju inte klokt. En sån här uppstoppad häst. Nej, men det är ju inte klokt. Vadå? Nej, men att du håller på fortfarande och flänger omkring alltså. I din ålder. Ja. Ja, det är precis samma sak säger både Britta och barnen hemma. Så det är... Ja, men du har gjort mer än vad någon kan begära. Ja, visst har jag väl det, visst har jag väl det. Och pengar har du ju så du... Kan... Nej, pengar har inga. Ja, du nej, har så nej, du klarar nej, pengar det. Har jag inga. Du har. Ja, men det är ju inte för pengarna du gör det i alla fall. Nej, sniken har jag aldrig varit så det... Och det fina torpet ni har. Du hinner ju aldrig vara där ute på vägarna varenda sommar. Nej, det... Det är vansinne, det är det. Ja. Visst är det det?
Men ingen skulle förebrå dig någonting om du lägger av imorgon dag. Nej. Man skulle ta och sluta med det här. Dra sig tillbaka. Men jag har ju inte bara mig själv att tänka på, utan vi är ju några stycken här. Nej, men du ska inte tänka så, Gustav. Alltså jag... Det är så himla roligt att jobba med dig. Alltså jag tycker ju det, va? Ja. Trots allt. Jag tycker det, Gustav. Ja. Det är säkert. Ja. Men... Nu är det så här, va? Det är inte helt klart där, men i förra veckan, i onsdags, va? Så ringer din kille till mig. Ja. Ja. Hur går det? Fick du kaffet? Ska vi? Nej, det är ändrat. Hon ska in först. Va? Ja, men det är väl schysst. Hon värmer ju upp åt det. Eller vad är det här? Det är så här, va? Att hon är dubbelbokad ikväll. Hon ska till Örebro senare. Så att hennes manager tyckte att det var bättre om hon fick komma in före igen. Det är aldrig i livet. Aldrig i livet. Vi står först i programmet. Ja, men nu ska hon in först. Då får du inte se oss på den scenen så mycket du vet det. Ska ni bryta kontraktet? Du, alltså ska hon in och skrika och gapa och de här helvetesmaskinerna ska dunka så folk blir döva och sen ska vi in med våran lågmälda, finstilta underhållning. Vi har inte en chans. Du, det är helt fullt där ute, va? Det är publikrekord och de har kommit för hennes skull. Så om ni vill bryta kontraktet så är det helt okej för min del, men ni vet vad det betyder, va? Det blir inga pengar. Det är du som bryter kontraktet. Det står att vi ska vara här klockan 16:00. Ja, just det, men det står inte när ni ska in. Så kan ni väl tänka på henne också, va? Jag menar, det blir svårt för henne att hinna till Örebro om hon ska in efter det. Det borde hennes manager ha tänkt på innan. Ja, men nu är det som det är. Det är ingenting att bråka om. Han är skett här. Jag fick henne för 10 000, vet du, i januari. Va? Vet du vad hon får i Örebro? Nej. 75. 75? Ska de ha henne för ett helt år? Så jag vill gärna vara lite bussig mot henne. Det har jag igen nästa år, fattar du? Ja. 75 000. Hon drar folk. Hur ska ni göra nu då? Ni går in, va? Det finns ju folk som har kommit för er skull också. Helt klart. Ja, visst. Vad morgonmödrarna brukar med. Ja. Ja. Okej, okay, bra. Då säger vi det. Jag ber om ursäkt om jag var lite taskig förut. Jag var lite stressad. Du, det skulle komma någon till dig, va? Ja, precis. Ja, jag har sagt till i entrén att de visar ner honom till dig. Bussigt. Bra. Hej då. Vem var det som skulle komma? Alltså, det var han som ringde. Som ringde? Vadå ringde? Ja, förra veckan. Jag har ingen om. Jag har fått jobb på Riksteatern. En turné. Jaså du. Som vadå? Skådespelare, klart. Ja, men du är ju drag. Som skådespelare? Jag har spelat amatörteater 8 år. Ja, ja, ja. Det här är en bra roll. Skitbra roll är det. I en pjäs? Ja, det är klart. Du ska stå på scen alltså? Ja. Och göra en roll? Ja. I ett skådespel? Ja, visst. Och säga repliker och allting sånt där? Ja. Är det någon som har fått hjärnblödning, eller? Ha. Inte vad jag vet. Nej. Och när ska detta ske nu då? Ja, han kommer med kontraktet nu. Vi börjar repetera nästa vecka. Jaha. Och vi då? Vi har väl inget kontrakt? Nej, vi har inget kontrakt. Jag kan fixa en dragspelare hur lätt som helst, har du sagt. Några gånger. Eller ja. Hur? Har jag sagt det? Ja, det kan... Detta är faktiskt mitt livs chans. Jag kan inte missa den. Allvarligt talat, Arne. Handen på hjärtat, oss två, ärligt sagt. Du är ingen skådespelare. Nej, jag är ingenting, jag vet det. Uh-huh. Men brukar det vara så att både regissören och producenten har fått hjärnblödning samtidigt? Därför engagerar de en nolla som mig. Nu ska du inte försöka bli sentimental och så börja med den där självömkan, för det är det värsta jag vet. Jag har inte sagt att du är en nolla. Jag har bara sagt att du inte är någon skådespelare, för det är du inte. Och det är massor av människor som inte är skådespelare. Inte fan får de sätta sig ner och gråta för det. Och gode Gud i himlen, ge mig styrka. Jag trodde att jag skulle få kunna sluta det här i lugn och ro. De få föreställningar jag har kvar. Nej då. Ska ut på stan, ragga fram en ny jävel som ska hänga i dragspelet.
och lära upp honom. Hur ska jag orka detta? Ja, det fixar du lätt. Är detta tacken efter alla dessa 30 år? 40. Och så ska man in efter det här. Arne, lille. Arne, får jag fråga dig en sak? Nej. Har det gått någon nö på dig under de 5 åren när vi har varit tillsammans? Har du inte fått allt vad du har önskat dig och mer till? Om en veckotidning har ringt mig och bjudit ut mig på en guldkrok på lunch för att intervjua mig, har jag alltid sett till att du har fått följt med också. Trots att du inte hade det att göra. Suttit där och ätit pepparstek och sjötunga och allt det här. Ja, men jag har ju... Du har ju allt du behöver. Du kan ju sitta resten av livet och bara rulla tummarna. Vad vet du om det? Jag vet allt om dina pensionsförsäkringar, mycket du har på banken. Eller var det bara skryt? Vad har du med min ekonomi att göra? Men jag menar bara att du kan ju lägga av slutan här som helst. Jag måste hålla på 25 år till. Jag måste se framåt. Och i vilken riktning ska jag titta då? Man börjar inte gråta jag nu. Gråter fan men inte. Vi sa ju så här att om jag fick något bättre så skulle jag kunna jag hoppa av. Det var därför vi inte hade något kontrakt. Ja, och detta utnyttjar du nu. Nej men fan, det var ju en uppgörelse. Du måste ju hålla det till. Det var bara menat som ett innehåll. Ja, men det blir ju ett 5-årigt innehåll. Ja, men det var inte meningen. Du frågar så här, om du har gått någon nöd på mig. Ja, det frågar jag. Ja, det har det. Ja. Inte här, men här och här. Alltså, om min framtid ska vara att jag ska stå och dra massa dåliga vitsar, då kan jag ju lika gärna... Är det allt vad vi har gjort det? Du och jag? Stått på scen och dratt dåliga vitsar? Ja, finns det några andra? Vet du vad du har gjort nu? Vet du vad du har gjort, Arne? Du har tagit allt som jag har uträttat hittills i mitt liv. Och bara pröpat ner i muggen och spolat. Jag tror att inte bankböckerna följer med dig. Tänk på vad du säger, pojk. Även jag har känslor i kroppen. Jag vet att du kan bli precis som prinsessan på ätten när det passar dig. Ja, är det så? Men tänk, om du visste vad jag fått ta emot ifrån dig. Jaha. Jag visste inte att de här 5 åren var så hemska för dig. I så fall så ber jag om ursäkt. Ja. Från hjärtat. Herregud. Ja, om jag har förolämpat dig på något sätt så ber jag dig uppriktigt om ursäkt. Jag visste inte att de här 5 åren har varit så... Du är precis som min före detta fru. Du vänder allting till din egen fördel. Prata inte om Kerstin. Blanda inte in henne. Det var den bästa kvinna du har håll haft. Skulle ha hållit ihop håll käften! Du skulle tyg! Ha... Jag förstår att du är ur balans, sa nu. Men så fruktansvärt har det väl inte varit att jobba tillsammans med mig i alla fall, va? Jag menar, när vi har stått där uppe på scenen, du och jag, och publiken har skrattat och jublat åt oss, har det inte betytt någonting för dig? Men vad skrattar de åt? Ja, men det har ju inget att betyda i det här sammanhanget. Käringar som fastnar med pattarna i mangen. Nej, vridmaskinen ska det vara. Ska du berätta historien ska det vara vridmaskin. Ja, men det är ju... Ett olycksfall i arbetet. Ja, käringar tyckte säkert det. Ja, men i olycksfall i mitt arbete alltså. Ja visst, tappa byxorna, ramla på röva, bara de skrattar. Ja, men det där har du aldrig protesterat emot tidigare. Ja, nej, jag är ju bara en stössmatta för dina lustigheter. Det är där skon klämmer. De skrattar mer åt mig än åt dig alltså. Ja, men jag har ju inga roliga grejer. Har inte du? Ha, ha, ha. Så mycket roliga saker du har fått utav mig. Men du tappar ju poängerna i golvet. Ja, men jag har ju inga roliga grejer. Har inte du har fått den ena lustigheten efter den andra? Har du gett mig då? Har jag gjort det. Jag har fått roligheter att säga, men du känner inte igen en poäng när du får den. Nej, det är länge förlust att jag slutar då. Nej, det är ju därför du tappar den i golvet. Du föraktar publiken, ser du. Men jag... Och du föraktar det du gör. Det är därför du misslyckas. Det är därför det faller platt till marken. Ja, men jag får ju inte göra mina egna grejer. Du stoppar ju dem. Det är kanske tur det. Både för dig och för publiken. Humor, ser du. Det är någonting mycket enkelt egentligen. Ja, visst humor, ja. Du måste tycka om det du gör och måste tycka om publiken. Det är då du får kärlek tillbaka. När du känner kontakten och
värmen strömmar emot dig. Det är då du fylls av någonting som gör att du kan förtränga bekymmer och du glömmer dina krämpor. Och du vet att just nu är det bara publiken som betyder någonting. Just nu står du här för att leva upp till de krav som publiken ställer på dig. Och vad spelar det för roll då om du är gammal? Om ridån är på väg ner? Den är inte på väg ner. Du står där framme vid rampen. Ensam. Du är inte ensam heller. Publiken sitter där. Dina vänner sitter ute i mörkret där. Som tända ljus och slickar i sig allt vad du gör. Och när du känner att dina lustigheter slår, att poängen sitter precis där den ska, då ska du bjuda på dig själv. Då vill du ge mer och mer och du tar i så det... Och när du märker detta, när du har dem i din hand, när du har publiken i din hand, du skulle vilja gå ut och skära strimlor utav stämningen och ta med dig hem och bära hem i din... Men det är publiken som bär dig. Det är de som lyfter dig. Du känner dig trygg, som i din mossas armar. Du känner att de älskar dig. Men har man varit med om det en enda gång, så har man inte kraft att sluta. Man har bara kraft till en enda sak. Och vet du vad det är? Jo, att fortsätta. Att sätta mig i gungstolen nu och börja rulla tummarna, jag skulle aldrig överleva det. Jag skulle aldrig klara det. Mm. Men det är klart att... Man förr eller senare så... Du får inte skratta åt mig nu, Arne. Jag har en sån... Jag har en sån tetig önskan. Aha. Här inne. Aha. Och det är att jag skulle få dö på scenen, mitt i ett skratt. Bara jag har hunnit fram till poängen. Ja, det vore taskigt annars. Ja, jag vill inte vara skyldig min publik någonting, ser du. Har jag bara hunnit fram och sagt lustigheten, då kan jag göra som han sa, flaggstången där uppe. Fimpan för gott. Just precis. Sånt behöver du inte bli brydd om. Du ska ju bli seriös skådespelare, du skiter ju i publiken. Du repeterar på dagarna, spelar på kvällen, hämtar avlöningen i en postanvisning i brevlådan. Och så skiter du fullständigt i om det kommer något folk till teatern. Vad är det för pjäs ni ska spela? Klara, ni ska strax in. Är hon färdig redan? Ja. Hon kan inte så många låtar. De håller på att packa ihop nu, men det går på nolltärn. Är ni klara att hoppa in direkt? Ja visst. Har vi någon publik kvar? Ja visst. Massa. Det är bra om det inte blir någon dödtid. Visst. Skynda dig då! Kommer från Riksteatern så tackar du nej. Du ska hänga ihop med mig tills jag har skaffat någon annan. Det är så man gör i den här branschen. Tänker du gå in som det är? Jag tänkte variera lite. Du tycker att det där är höjden av humor. Du som brukar hoppa på mig och mina dåliga vitsar. För första gången på 40 år är jag på väg att svika min publik. Och orsaken är du. Ta på dig den där pajaskostymen. Ta på dig de riktiga scenkläderna som hänger där. Ja, vi kommer. Vänta. Men Gustav, ta på dig. Du är inte klädd än. Gå in då för fan och gör dina seriösa nummer. Men Gustav, du har min välsignelse. Gustav, klä på dig! Sätt lite fart nu! Gustav! Oh. Snabba. Gustav är inte färdig än. Ja, då får du börja rensa. Nej, Gustav måste vara med. Ja, men gå in nu. Kom igen.
visa om dragspelet och mig själv. Ja, ni ska inte tro jag är någon julabo för att jag har det här på magen. Nu är jag stora karn, men allt sen jag var barn det hängt och dinglat hela dagen. Ja, även nattetid så får jag ingen frid, jag hyr ett rum i samhällsbyggen. Men att sova det är svårt, jag kommer inte åt att lossa remmarna på ryggen. Och när jag går på dass, då blir det jämt komplikationer. Mollstämda fiss och ass, det blandar sig med andra toner. Och ska jag äta glass, jag når ej fram till tallrikskanten. Det blir ett enda flås, jag spiller sås på pärlemoret i diskanten. I fjol jag ställde upp och tävla om en kupp, en jättestor pokal till vinnan. Till att vi dragspelskung, ja det är pengepung och man blir populär hos kvinnan. Men Jörgensson där satt de fatta i ett skvatt så jag blev ganska sur på domaren. Och gissa vem han var, en lång och snobbig karl, ja det var självaste Sten Broman. Vi spelar Tigerväg, frågar han en smula sävligt. Sen kom det ur hans skägg, det låter alldeles för evigt. De kastar rötna ägg, att träffa var man ganska fin i. Jag bytte låta tvärt till en koncert, ett dragspelsolo av Frosini. Tjej, men pussar henne allt för sällan. Ja det är synd och skam, men jag når inte fram, för dragspelet är jämt emellan. Vi gifte oss i fjol, hon lyste som en sol av kärlek och av hjältedyrkan. Men det blev vilda tjut när brudgummen till slut han spelte helan går i kyrkan. Och våran bröllopsnatt, den ska man helst förglömma. Hon låg där som besatt av begär och känslor ömma. Jag tog en liten slatt och styrkte mig ur vinbuteljen. Så när jag skulle till med killekill, den trasslade in sig ut i bälgen. Han är ju bra ju. Han är ju skitbra. Säg, har ni hört den där om älgen? Ja, han har knyckt vartenda nummer till mig. Det var så att det var en älg som hette Konrad som var från Knättebohult i Småland. Han var på semester i Afrika och så blev han törstig så han skulle släcka törsten i ett vattenhål. Så jag gick fram till vattenhålet och så när han böjde sig över vattnet så fick han se sin egen spegelbild. Och då säger han, ja, vi älgar, vi är ändå djurens överklass. Älgarna är djurens konung. Då fick han höra ett morrande bredvid sig. Och det var ett lejon som också hade kommit ner till vattenhålet för att släcka törsten. Då säger han, då säger älgen det att ja, förlåt mig, den pratar så mycket när den dricker. Ja. Han skorrar lite för han var från Småland, älgen. Förspel. Jag har blivit engagerad här ikväll i Folkets park. Den första vitsen är serverad och jag har fått min lyckospark. Jag vill sluta er alla så ömt i min famn. Säg, har ni glömt bort mig? Säg, hur är mitt namn? Gustav! Och det namnet i programmet ska man sedan hitta på med jämna mellanrum, med jämna mellanrum. Jag vitsar och jag steppar och jag joddar och går på med jämna mellanrum. Ifall ni skrattar på er ska ni veta det, att tvätten är betald. För ska man leva loppan med ett leende så är tillfället riktigt valt.
Hur vill ni kasta blommor över rampen 1, 2, 3? Med jämna mellanrum, med jämna mellanrum. Så kolla riktigt noga att den krukan följer med. Med jämna mellanrum. Tänk att ramla in på krogen, sådan kan ju bära till. Och jag börjar vanan trogen med en bit av inlagd sill. Men när sillbiten ligger på magsäckens djup, då ropar min strupe, jag vill ha en sup. Och sedan springer kyparen med drickan och en hutt. Med jämna mellanrum, jag tystas ner när jag vill stämma upp en trullut. Med jämna mellanrum, när sen jag klarat notan och jag reste mig, kände jag mig sned. Ut emot tamburen gick en skranglig väg. Den är smal, men jag är bred. Jag letar efter dörren men sprang rakt emot en vägg. Jämna mellanrum. Jag stödde mig på andra att bo på prinskorvar och ägg. Med jämna mellanrum. Jag är gift som många andra. Och nu ska jag tala om hur vi träffade varandra och hur lyckan till mig kom. När jag låg i beredskapens tyngande ok, så mötte jag henne, oj, oj, vilken krog. Kyss mig! Och redan allra första gången kysste vi varann, med jämna mellanrum, med jämna mellanrum. Hon viskade i mitt öra att jag är en Don Juan, med jämna mellanrum. När sedan hon mest notit i sitt kärleksdag, gifte vi oss snart. Hon som alla kvinnor längtar efter barn och hon fick dem är så klar. Det småttingar hon drömt om, ja de kommer, må ni tro. Med jämna mellanrum, med jämna mellanrum. För i en gammal pinsoffa där får man ingen ro. Med jämna mellanrum. Tack! Tack! Jag kommer att tänka på den här blinde mannen som står vid ett övergångsställe med sin ledarhund. Och efter en stund så lyfter den lilla hunden på tassen och kissar den blinde mannen på byxbenet. Men den blinde mannen tar fram en sockerbit och ger den lilla hunden och klappar den på nosen. Då står det en gumma bredvid och säger, oh, ni måste älska den hunden som gör på det sättet han bär sig åt så. Nej, nej, säger den blinde mannen. Jag ska bara känna efter vad han har nosen för jag ska sparka honom i rören. Ja, den är jäkligt. Jag kommer att tänka på den här bondgubben som kom upp till sin läkare och sa, doktorn, hur är mina prover? Ja, det är inget fel på herr Johanssons prover, men vi tyckte gärna det att herr Johansson kunde väl tvätta sig innan han kom hit. Jo, vi talade allt om med käring och jag, men så sa hon, det är nog något invärtes. Ja, mina damer och herrar, nu hade vi tänkt att fortsätta med vår obligatoriska militärsketch. Jag har ju spelat den åtskilliga gånger här i parken tidigare. Alltid lika omtyckt. Ni kanske har hört den förut. Men du är så här, att ikväll hade vi tänkt att vara originella nog att låta, vi ska byta roller. Så att den roliga rollen i den här sketchen ska spelas av min fantastiska ackompanjatör här, Arne Svensson. Ja. Ta inte in nu så ni stannar i växten här. Får jag be att ni skickar ner de små hattarna. Där kommer de. Den. Där. Nu ska du ha den här mössan, så jag du ska ha den roliga mössan och jag ska ha den här. Nu ska du fan få visa om du är skoj. Kära vänner, då ska vi börja. Tjove på Backamo jag exerat nu har trallala 240 dag trallala var jag i Kronas kar trallala där fick jag sill och sluring och ärter var dag trallala men fick jag lilla nubben ta. Tjove på Backamo vi exera och vi marschera, vi dansa och vi planera till Grinnersjö med dejliga mö. Där ute i måneglansen vi vilar oss efter dansen med kyssen på lilla munnen. Min vän, är du med på den? Ja! Tack! Birja! Uppställning! När jag skriker uppställning ska malajen komma som en oljad blixt.
Ja, men det stämmer ju bra. Jag kommer ju i zigzag. Namn? Pettersson. Förnamn? Nej, efternamn. Adress? Södra Språngskallegatan, 7:30. 7:30? Ja, det är 4. Församling? Så? Församling? Alltså. Församling? Alltså. Jag säger ju Vasa församling. Hur lång är det? Hur lång jag är? Ja. 1,70. Högre. 2 meter. Jag tycker jag känner igen Malajens ansikte. Er ser jag nästan varje dag i det civila. Vad har ni för anställning i det civila? Är ni hallåman i tv-rutan? Nej, jag är biträde på Systembolaget. Dricker Malajen mycket själv? Nej, jag spiller ut det mesta. Det där ja, ja, jag får hjärnskakning. Nej, fan, du ska säga så här. När jag får ett hjärn så börjar jag skaka. Det är någon form av hjärnskakning. Ja, när jag får... Nej, jag spiller ut det mesta. Ja. Ja, när jag får ett hjärn så blir jag så skakig så jag får hjärn i din flam. Malajen hade permission i lördags. Ja. Som anledning angav Malajen att er syster hade fått... Tvillingar. Tvillingar. Nu är det så att här finns en lögnare på kompaniet. Jag har nämligen talat med Malajens syster och hon har inte fått några tvillingar. Då finns det en lögnare till, för jag har ingen syster. Men... Men jag har en bror. Bror. Han är du. Ja. Han hade sånt stort underbett så han drunknade i duschen. Givet! Om fienden skulle angripa och anfalla Malajen framifrån, vad gör Malajen då? Då skjuter jag fram en kamrat vid sidan av ledet och tar beteckning. Om fienden skulle vara så pillemarisk att fienden anfaller ifrån sidan, då ringer, då ringer jag till sida och ber om bistånd. Om nu fienden skulle vara så illpillemarisk så fienden angriper uppifrån, då blir det uppskjutning till min permission som jag har på lördag. Om fienden skulle vara så illpillemarisk, bedrövligt, jävligt, hoppa på er bakifrån. Men kan det vara så elaka? Följ mig till grinden, kyss mig godnatt. Borta med vinden är skämten och skratten. Ja, kinderna blötas av avskedet kyss. Men snart ska vi mötas i glädje som nyss. Skriver under där nere, va? Jag räknar dem inte för det ser så snikigt ut. Nej, det är okej. Där har du den. Sådär, jag ska du gå här för dem. Så. Tack. Ja, tack ska ni ha. Tack så bra. Tack. Tack. Hoppas jag får se er här nästa år igen. Ja. Vi får väl se. Tack så bra. Tack ska du ha. Tack. Tack.
Du, han som skulle komma, kom han eller? Nej. Okej, hej då. Gustav! Du har fått en beundrare till. Vad bra ni var. Tycker du? Ja. Och vad bra du var. Nästa år så kommer ni väl igen. Då ska jag se till mormor. Du har nog på benet. Benen. Ja, jag ska tala om det för henne. Ja. Hej då. Du har inte hört något ifrån honom den här... Nej. Då blir det Åmål nästa vecka då. Ja. Arne! Tjenare. Hej. Vad tur jag träffar dig. Jag har suttit fast i trafikkaos här borta. Jaså du? Ja, han ringde inte? Nej, han tog det andra jobbet. Det var en krogshow. Det ligger väl mer pengar egentligen. Ja. Här ska du få manuskriptet. Ja. Och här får du kontraktet. Ska du bara skriva på där nere. Där. Ja. Så. Vi börjar kollationera på fredag. Och sen sätter jag repetitionen igång på måndag. Du kan väl ta tåget upp till Stockholm så, och lägga ut pengarna så får du komma upp. Du får ju traktamentet från första gången. Du vet vad det är.